Kom. Men Nocke reste precis en orrtupp. Och nu springer han fram och ska se om han hittar den och börjar skälla. Vet du vad vi ska göra idag? Ja, vi ska åka till en sjö och ska försöka göra upp eld och elda lite grann och mysa. Och se om det finns någon fågel där. Och krasta hunden. Nu kör vi. High five! Yes! Det är så här. Man kan inte åka hemifrån utan att glömma någonting. Och den här gången så glömde jag Junis bärstol. Ja. Ja, det gjorde jag. Ja, ja. Men det gör inte så mycket, för du får gå en bit. Ja. Det är bra. Men det är så här. Vi ska hitta en sjö. Ja, det är det här. Ja. Oh, och tyvärr har jag redan hittat den. Ja, tappade jag mössan. Kan jag få den? Ja, det tappade inte mössan. Ja. Kom Juni, här, kom. Här, för visa kameran. Så det är så här, vi ska gå och hitta en sjö. Tyvärr har vi redan sett den nu, för att den här sjön ligger, det ligger en jättestor sjö parallellt med den här kärnan. Och jag har alltid tänkt att vattnet jag ser härifrån, det är den stora sjön. Men såg jag på kartan att det finns ju en kärn här som är cirka 700 meter lång. Mitt ute ingenstans, helt utan bebyggelse. Vägar trodde jag, men det går faktiskt en väg här. Så. Dagens mål är att gå ner till sjön, kärnan. Se hur det ser ut. Se om det finns något wildlife där så att säga. Rasta hunden. Och jag och Juni ska ha lite pappa-dottertid. Det blir skitbra, kör vi. Juni, kom du också. Juni, stanna. Juni. Hallå. Kom, vi ska hitåt. Vi ska hitåt. Kom killen. Kom. Kom Juni. Vi ska gå ner här. Även om sådana här tillfällen, när jag tar med Juni ut och vi går ut och jagar så här. Chansen att vi får se någonting är ju väldigt låg. Men den, ja, hunden är här borta. Han är här borta. Men det är ändå en helt underbar upplevelse. Och ibland får vi ju se vilt. Och då, det är underbart, för då, får vi det, då har vi det sparat på film. När Juni och Algot för den delen också möter vissa djur första gången. Som filmen i somras när... Filmen i somras när Juni såg rådjur första gången. Det är liksom... Ja, hunden är där borta. Hej. Hej. Jag tycker att det är en fin film nu. Men om 10 år, om 20 år. När Juni är vuxen. Och jag har en film på när hon ser rådjur första gången. Som hon kommer inte komma ihåg det kanske. Men vi kommer komma ihåg det och kunna visa det för henne sen. Det är liksom vår enda uppmaning med den här kanalen är ju att ni som är föräldrar, vi vet hur jobbigt det är, hur tungt det kan vara vissa dagar. Och bara ta sig ut, gör det i alla fall.
Sen kanske det går på röven och man inte får se någonting och det blir bara bajsblöjor och alltihop, man får gå hem igen. Men alltså kolla den här underbara kvällen. Ja, nej, det går inte att ha hörselskydd säkert på en 2-åring och tro att hon ska ha dem kvar. Så kommer det någonting och jag kan skjuta, då ska hon vara minst 25 meter bort. Nu hörde jag några fåglar sjunga, jag tror det är... Ja, det är korpar. Inte mycket att göra åt det. Jag har inte varit läskigt alla. Oj, han älskar pina alla. Han det var för mycket plask. Men, för mycket plask är inte allt heller alltid bra. Men jag ville plaska lite. Så ja, även om vi uppmuntrar folk att faktiskt gå ut och jaga med sina barn istället för att hellre inte göra det. Och eftersom man, ja, hur som helst, ibland kan det här hända. Vart är hon någonstans? Är hon med i bilden ens? Där är hon. Ibland kan det där hända. Att barnet helt enkelt fryser fast och fastnar med fötterna i marken. Och vill varken framåt eller bakåt. Man skulle kunna säga att det händer egentligen varje gång faktiskt. Det är så det är. Kom gumman. Kom. Så felet nu är att jag har faktiskt har glömt ta med hennes snutte. Det kanske finns en i bilen, kanske inte finns en i bilen. Oj, ramla. Ja, ställ dig upp. Så här tidigt på fågelsäsongen skulle jag helt klart föredra gå med hagel och bara gå och gå och gå och täcka mark. Men det finns inte en chans att få ett skottläge om det kommer ut en fågel och jag bär på juni. Så därför kör jag kula, det vill säga stöt jag en fågel och se att det sätter sig träd. Då finns det en minimal chans att få ett skottläge. Medans hagel idag skulle vara noll. Framförallt att sitta hemma skulle vara noll. Är det en fågel? Nej. Det där skulle kunna vara min dags att gå hem signal kanske. Barnet somnar på huvudet. Skulle kunna vara det. Så, tyst, Jenny, kom. Men nog reste precis en orrtupp. Och nu springer han fram och ska se om han hittar den och börjar skälla. Ja, men nog har redan gett upp en fågel. Han är tillbaka på vägen. Men jag såg att den satte sig i ett träd. Jag ser om jag kan få skottläge på den.
Är det någon som har något tips på hur vi ska få Nanook att skälla när han springer, när han ser fågel? För nu har han sett... kom kille, kom! Nu har han stött en tjäder en gång och han har stött en orre en gång. Som bara är hans förtjänst. Som han har liksom stött upp. Kom, kom Juni, kom! Som han har stött upp och driver framåt. Och han har följt efter dem typ 200 meter. Och sen har fåglarna antingen flygit ifrån honom eller satt sig i träd. Hej gumman! Hej. Idag satte ju orren sig i ett träd. Och jag tror att hade han bara skällt, fågeln flög bara 100 meter. Hade han sett att fågeln satte sig och stått och skällt, då hade den varit en chans idag, tror jag. Är solen hade laddat? Ja, solen är där borta. Jag vet att många kommer säga att en samojed inte är en jakthund, men han har ju instinkterna, han vill ju jaga och han letar fågel konstant. Eller han letar ju vilt konstant. Det enda han gör springer inte leta spår. Och som sagt, han följer efter fågeln, men han skulle bara behöva det här skallet. Jag har ingen aning om det går att träna fram det på något vis, men det borde kunna gå och ta lukten och hetsa honom, typ få honom att skälla eller något. Jag vet inte. Jag väntar ivert på era tips. Ivert. Heter det så? Ivrigt heter det. Men fan är Ivert? Känner du Ivert, Juni? Jättebra! Där är bilen. Och den också stötte upp orren där borta. Precis där borta på vägen. Så hade vi gått det hållet från början så hade vi förmodligen stött den mycket tidigare. Men, det är som det är. Ska vi åka hem? Ja. Okej, ska vi åka hem och laga mat? Ja. Ja, för hunden också mat? Mm. Bra. Jag tog med mig tändare och kniv faktiskt, ifall vi ska skjuta någonting. Jag var alltså, sådär nära på att... Shit, vilken bra film det hade blivit om vi hade skjutit den där orren och lagat mat på den här nu, jag och Juni. Istället för att hon skulle behöva äta sten. Är det gott? Bra. Ja, så kan det vara. Det är så då, vet du det. Om pappa inte kan jaga får man äta sten. Tack för att ni kollade på Hunting Family. Ses nästa gång. Hej då! Jag är en stor och läskig människa, han springer inte in i mig.